Där ungefär då. Tja, nu är vi på, vilken episod är vi på? 3, 4? Nej, det spelar ingen roll. Jag har varit här, känns ganska länge nu i alla fall. Känns som att liksom, ja, nu bor jag i Göteborg. Det är liksom inte bara det att jag har flyttat hit än. Det är inte så att jag känner mig som att den här bostaden är mitt hem. För ja, just det här faktum att jag faktiskt måste flytta ut härifrån inom 2 månader eller något sånt där, gör ju liksom att ja, det är inte här jag bor, utan jag bara har bosatt mig här. För er som undrar, det är ett avsnitt i säsong 5 i MASH som jag bara har på i bakgrunden. Ljuset som vi har här uppe är ljuset utifrån, där det inom ja, någon timme eller något sånt där borde börja låta Madonna. Fast det är klart, först ska Paul Oakenfold spela lite låtar och sådär. Så det skulle jag kunna lyssna på, men jag har ingen större lust att lyssna på Madonna. Så det är inte min grej. Vad är det som har hänt i veckan? Jo, i tisdags så fick jag ett samtal ifrån Boplats, nej inte Boplats, Bostad Poseidon AB. Och jag har ju skrivit upp mig på 200 lägenheter eller något sånt där, liksom sökt bostad här i Göteborg. Och det är en av dem som jag faktiskt blev erbjuden visning för. Och det är då en, jag vet inte om jag berättat det här för, jag kommer inte ihåg om jag berättat det här för. En femma i 2 våningar. Så det är ett sovrum, ett kontor, ett allrum, ett vardagsrum, ett gästrum och så köket. Och sen är det en toalett med dusch på övervåningen, en toalett med tvättmaskin, torktumlare och badkar på undervåningen. Och sen hall och inglasad balkong. I alla fall, den blev jag erbjuden. Och i och med att det var bristande med erbjudanden på andra lägenheter överhuvudtaget, så kände jag liksom att ja, det är inte så mycket val. Det är liksom, tar man in en inneboende så är hyran inte alls särskilt hög. Det var liksom, den är billigare än lägenheten i Uppsala. Så i torsdags så skrev jag på papperna. Så jag kommer ha till en överenskommelse med de som bor där nu, så kommer jag ha tillgång till lägenheten ifrån den 17 september. Så jag kommer bo kvar här fram tills dess. Så ja, ett förstahandskontrakt i Göteborg har jag lyckats få tag i. Så ja, nu är man väl göteborgare. Gå på avenyn, dricka öl. Inför jag dricka öl. Ja. Övriga saker som hände i veckan vad det gäller utanför jobbet. I fredagsmorse så kom Mia hit och hälsade på. Och sen i fredagskväll så kom min, som jag inte hade tänkt på innan förrän de kom hit och började dra en massa skämt om det, min plastsyrra och hennes 2 polare kom hit. Och ja, hon har ju fått höra såna här plastbrorsan skämt i oavbrutet i 2 dagar ungefär. Men ja, jag var inte så jättesen att hoppa på det heller liksom. Plastbrorsan, plastsyrra, ja. Jag har inte tänkt på det innan liksom. Inte förrän de sa det. Ja. De var här för Madonna-konserten i alla fall. Så ja, de kom ju ganska sent, så det blev liksom inte så mycket umgås och pratade lite grann så där. Sen de gick på Liseberg på lördagen. Jag satt här hemma och gjorde saker som jag ska berätta om strax. Och sen tog de med mig ut för att äta. Och sen gick jag tillbaka hit och så gjorde jag mer saker som jag ska berätta om strax. Och ja, sen kom de hit efter att de hade varit på konserten, och sen hade de några polare på en hotellrum som hade gått umgås med. Sen kom de hit och så. Och så åkte de tidigt i morse. Och Mia är fortfarande kvar i Göteborg, men just nu är hon hemma hos sin brorsa. Så hon åker härifrån imorgon. Det som jag har suttit och gjort i helgen är jobbrelaterat. Och det som har hänt på jobbet i veckan är att dels har jag haft möte med ett företag som kodar applikationer för
nu slår jag fläkten av också, som kodar applikationer för våra affärssystem, eller rättare sagt det framtida affärssystemet, så att jag inte behöver göra det helt själv, utan de ska liksom leverera en produkt så kan jag anpassa den därefter eller något sånt där. I alla fall, jag hade ett möte med dem i torsdags, gick dit, tog ungefär en timme från kontoret, men det var lite småskönt ändå. Timme kanske inte, 45, ja, oavsett. Ungefär en timme innan jag går hem i fredags så ringer min chef och säger att han kommer att ha ett möte på onsdag och han undrar om jag skulle kunna fixa ihop en grej inför det. Så det jag har gjort i helgen i utbyte mot att jag får komptid på fredagen och måndagen som jag behöver för den måndag i bakkryssen som kommer i slutet av augusti, så har jag nu suttit och gjort den här grejen här hemma så länge. Så det är vad jag har spenderat min helg med ungefär. Utöver att jag ursäkta, nu när jag har skrivit på för lägenheten så blir det självklart att jag liksom börjar drömplanera lite grann, liksom att jag ska ha den här möbeln, jag ska ha den, det här rummet ska jag inreda så här, det här rummet ska jag inreda så här och sådär. Som sagt, de kommer tapetsera om på övervåningen där det var, just det, jag har berättat om lägenheten förut, bara inte att jag skrivit på. De kommer tapetsera om övervåningen och resten får jag stå för själv. Jag kommer inte få byta ut vitvarorna, utan då måste jag förvara vitvarorna så att jag kan ställa tillbaka dem om jag skulle flytta ut. Men ja. Men det är liksom, en vecka är bara en vecka, och när man spenderar veckorna som jag gör, det vill säga att man vaknar, man äter frukost, man går till jobbet och man jobbar. Och sen när jobbet är klart så går man till gymmet och så tar man dagens träningspass som är antingen vad är det jag kör? BBB är ben, bröst, biceps, eller så kör man rygg, axlar, mage, så är det. Och sen den tredje dagen är konditionsträning då. Och så tar man det liksom måndag, tisdag, onsdag, och sen repeterar man det torsdag, fredag, lördag, och sen vilar man på söndag. Det är så det är det passen som jag kör just nu i alla fall. Vilket gör då att vardagar så händer det liksom inte så mycket på kvällarna och sådär. Möjligt att jag lagar mat inför nästa dag eller något sånt där, men ofta så försöker jag få ihop det på söndagarna. Nu gjorde jag inte det förra söndagen, nu gjorde jag inte det idag heller. Däremot så har jag faktiskt laddat med två lådor från tidigare. Så, ja. Jag vet inte om det är så innehållsrik vlogg om man sitter och berättar att man har gjort matlådor egentligen. Det borde ju finnas bättre saker att berätta, men händer inget så händer det liksom inget. Nej. Skulle man mer kunna berätta kanske, för att göra saker intressant. Ska se om jag kommer på det till nästa vecka.